Välkomna till Sundhults grönbetesägg. Jag har kommit på att vi inte har gjort någon film om hur äggmobilen blev när den kom ut i verkligheten. Så ni ser här. Hönsen springer runt och betar i det gröna gräset. Och inne i äggmobilen så håller de på att värpa för fullt nu på förmiddagen. I redet där hönorna ligger och värper äggen så är det en speciell matta som ska hålla äggen rena. När äggen rullar ner här så blir de rena och fina och vi behöver bara putsa lite grann i vårt äggpackeri. På natten rullar vi ner en presenning över här så att de inte kan gå in i redarna. Och så håller redarna rena under natten för de som väljer att sitta ovanför. Inne på packeriet så putsar man alla äggen. Man lyser dem för att se att de är hela. Och efter det så stämplar vi alla äggen med våran producentkod. Men här går våra höns ute på grönbete. Och beta för fullt. Grönbete och grönbete. Ja, till och med fånga en groda som ni såg. De fångar fjärilar och insekter och så vidare också. Sen så... De betar här och sen så kan de gå in i äggmobilen. Och som ni ser här i äggmobilen så är ju det är nätgolv här så att gödseln åker igenom. Och så där inne så kan de sitta och värpa. Jag vet inte om det är för mörkt där nu. Och sen upp här så har de så de sitter och sover på natten. Och tack vare att det är nätgolv så kommer den gödseln som de skiter, den kommer ner på marken direkt under äggmobilen. Tidigare så har de varit här ett tag. Man kan nog se olika follor här. Och tittar vi noga här på marken så ser vi att här har själva äggmobilen stått senaste gången. Och sen så betar de då gräset. Och så kompletterar vi med lite foder. Nu blev de alldeles till sen de hörde att det öppnade här. Vi kan slänga in en skopa till dem. Det är alltså ekologiskt värpfoder som de får upp till lite grann varje dag. Och så har vi fixat så att vi har slangar så att vi lätt kan fylla på vatten. Och så är det elnät här då. Mycket för att inte rovdjur ska ta sig in i hönsgården. Och det är ett elnät då med... Ja, det är eltrådar i det, elstängsel. Och så har vi ett solcellsaggregat som vi har gjort en annan video på tidigare. Som ni kan titta på om ni vill veta hur den fungerar. Så vi kommer att flytta den här äggmobilen om någon dag längre upp i den här hagen så... Så de sprider sig över hela biten och betar den.
Vi har förlorat två hönor till duvhök som finns här. Peppa, peppa, så har det inte kommit någon räv än eller något sådant vad vi vet om och tagit någon. På natten så stänger vi ju luckan och ja, de är helt instängda där då. Men de är ganska uppmärksamma på om det händer någonting ovanligt. Vi kan ju ta och testa. Då sticker de under där allihopa. Om det blir någonting som blir ovanligt och farligt. Men så ser grönbeteshöns ut i Sundhult.